Välkomna tillbaka till en annan video. I den här videon så tänkte jag fortsätta göra uppdragen i Wildwoods. För jag har inte tagit tag i dem på ganska lång tid. Så jag tänkte att vi bara kör. Då ska vi se. Och det är passande för jag rider på födelsedagshästen som jag håller på att levla in, det är på ny level 9. Då ska vi se vilket uppdrag tänkte jag ta. Jag tar det här, så får jag se vilket uppdrag det är. Jag måste bygga upp ryktena här också. Jag får se till att göra tävlingarna här nere. Oj, oj, oj. Åh nej, åh. Åh, det var så märkt att jag inte har varit här på jättelänge. Jag hittar ju knappt. Åh, men gud. Och det var lite tragiskt för min mus dog precis och vi har inga batterier hemma till den. Så jag använder min sån här musplatta på datorn. Och det var så länge sedan jag spelade med bara denna. Så jag ber om ursäkt för kameravinklarna, jag gör mitt bästa. Åh nej, åh. Oh, är det här uppdraget det? Hallå? Här är det något uppdrag. Ja, oh, vi ska snacka med Willow. Okej. Du kom för att träffa mig, Elin. Jag är glad att du är här. Förlåt, tankarna är på visst iväg lite där. Jag är uppe i det blå idag. Driver som ett moln med vindarna och tänker på svunna tider. Sådan är mystiska flockens väg. Jag har inte alltid varit med i mystiska flocken. Jag är född uppvuxen bland krigarna. Men kände aldrig att deras livstid var något för mig. När jag blev äldre hittade jag min egen väg. Sen dess har jag känt mig som hemma. Men jag trivlar fortfarande ibland. Förstår du? Det svåraste var att lämna min syster. Jag vet. Den tuffaste krigaren är min syster. Vi är nästan varandras raka motsatser, men det är sant. Bandet mellan oss har varit ansträngt ända sedan jag stack. Ibland undrar jag om du vore rätt beslut att sticka. Vad tycker du? Borde jag stannat? Följ alltid ditt hjärta. Jag gjorde det och det är därför jag är här. Med lera upp till knäna i samspråk med en utbörning från den grå världen. Och det finns inget jag hellre vill. Jag ser att du tvivlar lika mycket som jag, antar att jag aldrig fått veta svaret och istället måste leva med att undra över hur livet skulle blivit om jag stannat kvar. Åh, Elin, du är verkligen klok för din ålder. Det känns som att våra själar har känt varandra i en evighet. Jag tror jag vet hur jag ska stärka bandet mellan mitt gamla liv bland krigarna. Efter att du hjälpte mig konfrontera Ash tvivlar jag inte en sekund på dig. Kan du hjälpa mig igen, främling från den grå världen? Tack. Föremålet jag är ute efter kommer helt säkert att sticka ut. Jag kan inte gå dit själv. Flockarna måste hålla sig inom sina egna områden av byn. Lycka till. Okej. Okay. Nu håller jag på att ta efter min mus. Hallå. Men, funka. Vad det här är jobbigt. Är det här att jag ska upp? Åh. Det verkar som att vi är på rätt väg i alla fall. Oj.
jag skulle upp på den vägen. Åh. Jag måste vara här uppe så jag faktiskt hittar. Men var är jag på väg någonstans? Och så vill den inte... Åh, gud vad jag blir irriterad. Så ja, nu är jag på rätt väg. Det här måste vara föremålet Willow letar efter. Bäst att lämna tillbaka den här krukväxten till Willow. Hallå! Mys, försvinn! Så. Ah, men gud. Kom igen. Så. Jag tycker det är dåligt att man inte får så mycket ryktespoäng när man gör uppdrag. Alltså typ bara 5 i rykte. Jag tycker det är riktigt dåligt start det var. Nu ligger hon ner. Min krukväxt. Jag har saknat den här lilla rackaren sedan jag stack. Den är viktigare för mig än något annat än jag någonsin kan förklara. Jag vet att det kan verka lite konstigt att jag bryr mig om den här lilla krukväxten när det sprudlar av grönska runt omkring mig. Men du förstår, det var Ash som gav mig den. Det var kvällen då jag fick min första rad. Rand i skinnet. Ash var så stolt över mig. Lilla systern som följer hennes jordspår, väg mot att bli en krigare, märkte att den inte gjorde mig särskilt glad. Jag hade alltid varit flockens svarta får som stirrade upp mot natthimlen medan de andra fölen reste runt på galoppslätten. Som gav mig den här lilla växten, något jag kunde ta hand om och viska alla mina bekymmer till. Den gjorde att min tid som krigare kändes lite mindre ensam. Jag har lämnat massor av liknande saker bort när krigarna som rörde. Det vore fint att se dem igen. De är så små dessutom. Vem skulle sakna dem? Du kan gå in i krigarnas mark utan problem. Kan du tänka dig att plocka upp saker som är mina om du någonsin är i de krogarna? Det är aldrig något som är för stort, jag lovar. Bara små minnesaker som den här växten. Vi kan lägga tillbaka dem efteråt och ingen kommer att ana något. Tack för att du lyssnade på mig, Elin. Besök mig gärna i träsket igen någon gång. Oh, ett tilldagligt uppdrag. Jag ber om ursäkt ifall den här videon var lite kortare och jag ber om ursäkt för kameravinklarna. Jag ska se till att få tag i nya batterier så fort som möjligt så jag kan använda min mus igen. Men fram till dess, tyckte ni om min video så gilla den. Vill ni se mer Star Stable video från mig så glöm inte att trycka på prenumerera-knappen och trycka på den lilla klockan bredvid.
Och dela gärna videon med era kompisar, så ses vi i nästa video. Hej då!